Kul att vara här. Kul att ha dig här. Hur står det till? Drack vatten lite otänkande där. Det står alldeles utmärkt till. Det är riktigt kul att få stå här och framföra låten under bra förutsättningar med mitt band här. Och göra den typen av musik som man har försökt hitta i några år och känner att man har hittat. Ja, du har ju varit tillsammans med BVO då under en ganska lång tid. Och sen har du då gett ut på den här solovägen. Berätta, vad är skillnaden mellan de här? Ja, det är ganska mycket som jag tror man hör. Jag har ju haft ett sug som har vuxit under de här åren och slutat på BVO som jag är otroligt glad över. Men ett sug efter att få göra musik som kanske är lite mer tillbaka till de rötterna där jag egentligen kom från. Och det är kanske lite mer rock, alltid liksom en popgrund i musiken. Men kanske lite mer svulstigt, lite mer
lite mer för en sångare. Medan BVO var ju en fantastisk popgrupp där man kanske var mer av ett instrument och tyckte det var väldigt kul. Så det är lite spännande att få göra någonting helt annat, för det hade varit lite tråkigt att fortsätta helt och hållet på samma spår. Ja, du sa ju i en musikklassintervju att det kändes som att vara en del av ett hitmaskineri så, och en pusselbit. Precis. På något sätt. En väldigt lycklig pusselbit, men nu man ska kanske inte bara är en pusselbit utan ska försöka vara en artist utöver det, så är det lite kul att försöka hitta ett nytt spår. Nu gör du några av dina nya sånger här idag på vår scen, men du släpper inte BVO helt och hållet så i din repertoar som när du gör livekonserter, för det ska vi få ett exempel på nu. Ja, precis. Fast ni får ju kanske ett exempel ur ett annat perspektiv. Vi ska köra en låt som heter Chariots of Fire, men som ni ser så har vi ingen jättestor gospelkör på scen. Även om de här gossarna kan sjunga bra de är. Utan vi ska göra en liten annan typ av vision på det. Vi ska bryta ner den lite och göra det på ett annat sätt så att den kanske passar lite mer i resten av musiken som vi gör. Men är det så du kommer använda BVO-hittarna så att säga? Och plocka upp dem men och göra dem lite grann på ditt eget sätt? Alltså det är lite olika, men jag tror att när vi ska köra en sån här spelning så kan det bli lite schizofrent att gå ifrån rå elektro till liksom rocksvulstigt i så fall. Då får ni ha mycket tålamod med mig, men vi ska försöka hitta någon bra mellanväg där. Ta plats igen och gör dig redo för ett framträdande med Chariots of Fire. Martin Rolinski!